Det land jeg lämnat för länge sen har samma stjärnor på himmelen som detta land som nu är mitt hem. Tre stjärnor gnistrar med särskild kraft från min familj som jag en gång haft, men som jag aldrig får se igen. Den general som såg som sin rätt att krossa motstånd på alla sätt tog också rätten till våra liv. Med sin armé spred han sorg och död. Hans mannar färgade jorden röd. De tog mitt land, tog mitt hopp, mitt bröd. Jag hade svårt hitta vägen ut. Jag trodde också mitt liv var slut. Och jag vill bara ha det jag haft förut. Men i det mörkaste kom ett hopp. Att hitta kraften att ej ge upp. Att låta livet ha sitt förlopp. Jag gör det bästa av det jag har. I hjärtat finns mina minnen kvar. Jag reser både min själ och kropp. Vårt golv är jorden i världens hus. Vårt tak är eviga stjärnors ljus. Och vem är jag till att ge ett svar? Så vill jag hjälpa så gott jag kan. Så vill jag välkomnas i er famn. Så vill jag hålla så tryggt din hand. Jag gör det bästa från där jag står. Tillräckligt bra och så gott det går. Och jag önskar alltid ett gott nytt år.